Detta är Sean. Ja. Detta är John. Jajamän. Två gymnasieelever, två vänner, två fucktards. Fan pratar jag. Detta är en berättelse som börjar här. Åh, vad skönt. Fan, jag skulle nog inte pissa så här. Jag orkar inte pissa så här mycket. Men det är ju gott att dricka. Ja, jag vet. Jag är på tröttna. Är det någon som kommer? Nej! Upp här nu då! Upp! Så! Kom igen, nu kör vi! Såg du någon komma eller? Nej, jag såg... Nej, jag hörde att det var någon som kom. Men jag visste inte vem. Men det var därför jag tyckte att det var en bra idé att springa. Hej, hej så. Ska du ta tablett? Nej, jag har fått nog alltså. Nej. Hej. John? Carl? Var är Carl? Kan du hämta honom? Amen. Sean! Sean! Där är du. Sean, kom nu. Vi har glass. Jag vill inte... Ser du inte dem där? Vad fan pratar de? Ser du dem inte? Nej. Nej. Jag ser inte. Mat. Va? Mat? Ja. Nu? Mm. Vad? McDonalds. Ugg. Här är jag till dig, Sean. Tack. John. Ser du där? Ja. Den är jag. Ser du dem? Vem då? Så du ser dem inte? Nej,
Så, är du säker? Så är de inte. Vilka då? Ha? Tror det är något fel på dig. Jo. Hur är det? Ja, huvudvärk. Men det går. Hur går det själv? Bara fint. Okej. Okay. Förresten, har du kvar den här, du vet vad? Nej, jag slängde dem. Ja. Nej, nu måste jag på toa. ما راح يصير شيء الليل. اي بعرف. يلا باي.